everybody to clap your hands in this place. Come on. Är det godispåse? Godispåse. Är det där eller? Ja. Saxen behövs nog bara när tejpen ska av. Såg du matchen? Nej. Men det var en tuff motståndare också. Han gått 10 matcher. Man ska inte tänka så mycket. Nej, det är bara att köra. Det är bara fan. Annars hade de aldrig matchat upp alltså, om det skulle vara så skillnad på rutinen. Så att det är alla är bra matchare. Man ska inte vara orolig för vad det är för någon som man möter. Jag kan hålla den. Lägga ena handen. Eller kan lägga den här på. Lägg den. Ja. Helvete, det är därför jag lägger lite tejp. Jag vet att jag har haft ont i handen. Just den här eller ja, båda? Ja, ögon framförallt. Så känns det lite så att det är lite stabilare om man får stärka. Sitter spänt. Känns stabiliteten? Är det skillnad? Lite. Det kommer bli mer. Vi bygger upp den. Ja. Känns det? Lösa. Känns lite. Band ihop allting? Ja. Menar jag att det ska kolla? Här ska det vara. Här framme kommer jag inte ta någonting. Nej. Det som händer nu är att i och med att jag inte får binda ihop allting så blir det inte lika tajt som det ska vara egentligen. Nej, i och med att man inte får tejpa det framme så... Nej, men det är vad har de sagt om handflatan? Nej, det är inte säkert. Det är bara att man inte bygger upp knogen. Mm. Så där kan man ju alltid lägga något där till liksom, om man vill. Ja, nej, men handflatan ger ingenting. Det, är bara, det här är bara för att binda ihop allt. Tänkte... Viktiga det är det här. Ja, men precis. Det här, det och det. Varför får man inte... Regler. De har hittat på någon. Nej. Så det är proffs också. Vi får inte heller. Jo, men ni får ju bygga upp. Nej. Vi får inte ha någonting här på. Det är sant. Det är därför inte jag tejpar händerna i Sverige. Det är därför händerna ser ut så här. Det är så. Men vad fan... Det är helt sjukt. Konstigt. Jag håller med. Det är bara för att de var amatörer. Nej. Sverige. Men det måste finnas någon anledning. Jag vet inte, jag skyddar ju bara mina egna knogar. Det är inte så mycket som händer med... Jag slår inte hårdare för lite tejp på handen. Och det är definitivt att... Nej, jag vet inte. De vill väl bara ha en regel eller någonting. Stabilisera någonting. Hur känner du om du... Spänner du? Ja, men det känns bra. Håll så. Hur känner du så här? Det är det här som jag vill stärka upp. Här inne. Det är det, och sen härifrån där lite grann. Vill du ha bindare? Det känns ju lite stabilt. Lite bara? Ja, men det känns jävla bra. Ja, för jag, det är så här lite grann att man måste vara försiktig med hur mycket man trycker ihop. Testa en lite hårdare, ett lite hårdare var. Nu vet vi att där. Är det bra? Funkar det där att komma ut lite grann? Det är jätteskönt att gå ut och komma ifrån lite. Lugnar du ner det? Ja då. Jag får sätta mig, vi sätter oss och pratar. Du kan sätta dig bredvid om du vill. Kan vi bara snacka lite om det eller går du runt och gör vad du vill? Slå dig på käften.
Fast värma upp är väl lite tidigt, eller? Det är 9 nu och ni har match nummer... 16. Vad sa du, 16? Ja, det är lite. Ja, vi kan börja värma lite lätt, men... Känns det bra, verkligen? Alltså, ja, det känns bara att man får lite lätt stabilitet. Ingen så här. Nej, det är ingen monster typ. Så. Vad är det för musik? Vad är det för musik? Det är bara blandat. Lugnt. Opera. Jag träffar Johan idag. Fred. Han är hälsa. Ja, tack så mycket. Tänk på att du ska inte gå runt och känna att fingrarna blir kalla eller någonting. Nej. Eller att de blir blåa. Men det töjs ju lite också med... Jag brukar känna tvärtom att det brukar dras åt lite mer. Ja, för svetten gör jag att det ser åt. Jag vet inte varför, men jag tycker det är svetten som... Fast jag brukar däremot inte använda det här gasbindeln. Jag brukar köra direkt på huden. Ja. Så det är kanske lite olika. Känns det stabilare där? Ja, lite hårdare. Kör på lite där. Matti, vem är det som ska göra det här för dig om 3 veckor? Jag vet inte, jag tror att det var... Förra gången var det väl... Jag tror det var Jörgen. Förra gången. Jag tror det var Jörgen. Så det, förhoppningsvis så blir det väl han den här gången också. Vi får se. Nej, fan, jag hade ingen tejpning förra gången. Sorry, nu är jag på att ljuga. Jag hade ingen tejp överhuvudtaget. Nej. Jag tycker det känns onödigt när man inte får tejpa över knogarna, så tycker inte jag att tejpningen hjälper så mycket. Jag kan tejpa lite grann här nere bara, men... alla andra tejpning tycker jag känns lite... Så länge man inte får dra den över knogarna så tycker jag känns onödigt. Varför det? Jag tror mer att det... Individuellt hur man tycker att det känns. Jag tycker... Tejpning när jag får köra binda ihop allting så att det trycks ihop i knogarna. Då är det mycket lättare, eller känns det mycket skönare. Men när jag inte får binda ihop knogarna härifrån, då tycker jag inte att det känns så skönt med tejp. Det gör mer bara ont efteråt, när man ska ta bort tejpen. Är tejpande till för att hålla knogarna på plats, eller? Det är väl mer för att stärka upp händerna så de inte går av. Eller går av så att det inte blir sprickor och allt möjligt. Det blir ändå några kilon som ligger bakom en knytnäve. Ja. Varför gör man inte det på träning i sådana fall? Det tar lite för lång tid. Linda ju händerna då på ett helt annat sätt också. På träning. Vi ska slå mycket. Jag vet inte, jag är ingen expert på det. Jag har nästan aldrig varken lindat händerna eller... Tejpa händerna jag för sig gjort när jag tävlat, men... Det är med tunna handskar. Jag lindar nästan aldrig. Aldrig händerna om inte jag har någon skada sen innan. Hur känns det att linda in någon annans händer? Inget speciellt det. Blir du sugen själv? På att tävla? Ja. Man känner det alla runt omkring. Det är så spänning i atmosfären och det. Det är jätteskönt. Vad är känslan av att linda in någon händer? Och känslan av att bli inlindad? Linda in, det är väl med att man vill få det att bli rätt. Bli inlindad. Jag brukar sitta och visualisera matchen och ha ett inre lugn. Men jag tror faktiskt att det är väldigt individuellt vad folk gör och tycker och tänker. Vissa har ju gamla linder som de bara trycker på och tejpar fast så att de har mall. Det är helt vetenskap det här med hur man lindar. Nästan alla är olika. Tänker du på din match nu när du lindar in handtänder? Nej, faktiskt inte. Jag koncentrerar mig på grabbarna. Det är de som ska ha kul nu. Det är min tur om några veckor.
Alltså. Känns det bra? Det känns bra. Det ska bli kul. Det ska bli jävligt kul. Speciellt eftersom det är bud. Det är spännande. Ja. Vad är skillnaden mellan bur och ring? Jävla massa hönsnät. Nej, men det är väl att du har något att jobba emot. Så att du inte kan falla mellan ringrepen och bli liksom paus i matchen. Du fortsätter med det som du har att jobba emot. Du har någonting solid att jobba emot. Liksom. Så det är väl det då. Vad tänker du på när du får händerna inlindade? Det är lite... det känns en skön känsla. Man vet att nu är snart är dags. Uppladdning inför matchen. Ja, det känns bra. Det är liksom sista förberedelsen, förutom värma upp den. Brukar du vara lugn och harmonisk eller brukar du stressa upp dig själv? Jag har inte tävlat så många gånger så att jag brukar vara ganska nervös veckorna innan. Men sen nu så här någon timme innan så brukar jag vara utsatt lugn. Nu. Så det känns rätt bra. Typ nervös på vilket sätt? Nervös, det är nog mer att man har lite så här prestationsångest. Så att man vill kunna få ut det man har tränat på. Annars är det... Du får sammanfatta... Sammanfatta dagen. Ja, det var en jättebra dag idag. Gott var blandade resultat. Några vunnit, några förlorat. Men det är ändå både vinster och förluster. Alla jobbar jättebra. Och det, man lär sig av både och. Ja, intressant tävling. Lite för lång tid bara. Fått, ja, lite för långt utdraget, för många matcher. Annars har galan varit jättebra. Eloge till arrangörerna. Kul för amatörerna att få slåss i bur. Hur var det själv när du tävlade här? Så här. Oj, det var, ja, det var okej, men det var inte lika organiserat som det är nu. Det, back in the Stone Age. Hur var det då? Va? Hur var det då? Hur var det då? Vev. Nej, det var bra. Fan, jag måste ju mat. Jag är helt såhär... Galan då, i helhet? Ris eller ros? Nej, det är ros. Väldigt bra för amatörerna att få känna ändå. Lite, gå in till musik, gå in till lite folk. Gå in till lite, ja, belysning på en ordentlig bur. För vanligtvis är det ju bara, ja, slåss de i en gammal jumpasal, men det känns inte som något speciellt. Det här känns ändå som att det är lite uppstyrt. Av 10 lavetter, hur många lavetter får galan? För en amatörgala är det 10 lavetter rakt av. Och vad händer nu då? Hem och sova. Nej, gå och jobba. Yippie. Du ville hem och sova? Jag ville hem och sova. Önsketankar. Om det hade varit så väl. Då sätter vi oss i bilen då. Vi sätter oss i bilen. Nu är det dags. Nu skiter vi i det här.